Hej och välkomna till en ny vlogg. Jag är jätteglansig men jag har precis smörjt in mig med solkräm. Så idag är tanken att vi ska på picknick. Men det är om några timmar. Så jag tänker att jag ska göra lite frukost för vilken går 8:54 klockan. Ja, jag har lite frukost. Typ spela lite Sims kanske. Förbereda lite av maten vi ska ha med och sånt. Vi har ingen termos. Så vi ska bara åka och köpa det så att vi kan ha vår varm choklad i någonting. Jag har hittat en pinne som jag ska ha i min stora vas i vardagsrummet. Nu ska jag fixa pinnen. Sluta bita i min pinne. Sluta bita i min pinne. Men fan. Jag tänkte jag ska sätta den där borta där jag har, oj, där jag har sånt gräs. Så, den fick stå där. Tyckte det var snyggare än med de grejerna. Och sen en bit här. Och katterna tyckte det var jättekul med en pinne så de har också fått en bit. Som de kan ligga och bita i. Så de är som hundar. Sen man kommer äta upp den pinnen. Så att den är. Nu ska vi göra våfflor. Jag vet inte hur man gör. Tillsätt vatten. Smör. 6,5 deciliter vatten och sen smör. Kolla så gott. Var det gott Sebastian? Mycket gott. Tummen upp. Nej, inte tumma. Jag har fixat min hudvård. Jag kör ju peeling 2 gånger i veckan. Så onsdagar och söndagar. Så lägger jag den här ansiktsmasken från The Ordinary. Blodmasken. Jag tänkte egentligen att jag skulle färga ögonbrynen idag. Men eftersom jag gjorde den här starka syramasken. Så tänker jag att jag inte gör det idag. Utan jag färgar ögonbrynen imorgon. Alltså jag har gått runt hela dagen idag. Och trott att det var måndag. Så är det inte ens det. Jag har förberett liksom så här Instagram-videos och inlägg som jag skulle göra idag. För att det var måndag och så kom jag på liksom faktiskt söndag. Klockan är 7:40. Alltså jag börjar faktiskt bli jättetrött. Lite tidigt att gå och lägga sig nu kanske. Men vi ses imorgon. Nu har vi precis vaknat. Nej. Men vi gick upp precis. Klockan är 9. Ska leka lite med Selma. Hon älskar denna. Så fort hon hör den. Batteriet börjar bli dålig i den. Oj, nu har hon bajs i rumpan. Ja, får jag ta Siri. Så, nu är bajset borta från Siri. Så jävla långt rövhår, det fastnar alltid där. Får klippa henne. Ska vi raka dig i röven, Siri? Batteriet börjar bli jävligt dålig i den, så bröda prickes ut typ inte mer. Nu ska jag göra frukost. Jag tog i en extra kaffebott med kaffe idag. Och fy fan vad gott det var. Oj vad du spinner sig, Ingmar. Nej, hon trivs inte.
Nej, just det. Det är din trän. Tror inte du gillar det faktiskt. Nej. Hej Sima. Hej. Jag håller på att samla kraft för att ta hand om disken. Alltså. Japp. Där kom spyan. Alltså Selma är så snäll mot Siri. Innan hon kräkte så liksom Siri började bara. Liksom gno såhär att någonting var fel. Och direkt så sprang Selma bara dit och liksom började lukta på henne och sånt. Och sen när hon började spy. Så spydde hon nästan på Selma. För Selma var i vägen. Men så kan det ju vara. Hej Siri sen. Alltså det där fönstret tycker de om så himla mycket. Att de kan sitta och titta ut. Tanken är ju att vi ska näta in balkongen senare. Det är lite tidigt än för det är fortfarande väldigt kallt ute. Men tanken är att vi ska näta in den så att vi kan släppa ut dem på balkongen när vi också är där ute. Och så att vi kan ha öppet och lufta och så här på sommaren när det blir varmt. Det tror jag att de kommer tycka om jättemycket. De kommer nog vara väldigt rädda i början. För Selma är livrädd för att vara ute. Vi har ju provat ett x antal gånger med henne. Men jag tror att de kommer uppskatta det väldigt mycket sen. Kunna ligga där ute i soffan och sova när det är lite svalt och sånt. Kunna sitta och titta på fåglar och... Ja. Jag har en hel vlogg här som jag tänker, jag ska redigera den nu så att den är klar. Och ladda upp den. Så är jag klar med det och behöver inte känna stress över den videon i alla fall. För min tanke nu är att jag ska börja lägga upp videos 3 gånger i veckan. Alltså algoritmerna på YouTube är ju väldigt... arbetar väldigt mycket emot en, om man säger så. Nu så var det en video som jag la upp för inte så länge sedan som... det var tydligen något innehåll i den som att det var okej. Jag fick så här begränsning på annonser som visas. Och då visas ju inte den videon lika mycket för er. Eftersom YouTube inte kan tjäna pengar på den. Så liksom den dyker inte upp... lika mycket i folks rekommendationer och så här. Och det påverkar ju väldigt mycket. Ju mer visningar man har. Och liksom ju mer likes och kommentarer. Ju bättre är det ju. Plus ju mer annonspauser man har i sitt videoklipp. Så att YouTube faktiskt kan tjäna pengar. Det är ju liksom deras mål. Som innehållsskapare så får man ju inte mycket pengar av själva annonsen. Men det får ju YouTube. Så då visas ju inte den lika mycket. För det är ju liksom inte... givande för dem. Så jag har tänkt att jag skulle börja ladda upp 3 videos i veckan. Även fast det typ inte är lönsamt för mig. För att det är typ ingen som kollar på videos mitt i veckan. För att jag antar att man inte har tid. Så liksom videos som jag lägger upp mitt i veckan. Får inte alls lika mycket visningar som de får om jag laddar upp dem på en söndag till exempel. Men eftersom det ska bli bra i algoritmerna så ska man ju ladda upp ofta. Och med ungefär samma tidsintervall emellan. Så det är det jag ska försöka göra nu. Så det kommer nog komma 3 videos i veckan nu framöver. Så nu har mitt hår torkat lite. Så jag ska prova att lägga i hårgelén. För jag köpte ett sånt här på Maxi. Typ det billigaste jag kunde hitta. Ska jag se om detta funkar till... mitt hår. Alltså jag har nog låtit håret torka lite väl mycket. För det är typ torrt på vissa ställen. Och så tar jag den här krämen för lockigt hår. Och så ska jag göra detta med håret upp och ner. Håret upp och ner. Det är nu jag önskar att jag hade haft en fön. Så att jag hade kunnat föna håret så här. För att jag tror att lockarna har blivit mycket finare då. Men vi får se hur det blir när detta självtorkar. Jag skiftar lite på att ha håret åt olika sidor här uppe. Bara för att det ska bli ungefär samma lockar på båda sidorna. Och för att det ska få lite... volym i håret.
Det blev kodröd här. Det är någon av misarna som är lös i magen. Så Selma hade bajs på svansen. Det var bajs på en vägg. Det var bajs överallt. Så nu har vi städat och duschat svans. Torkat tass. Så nu är allt bra igen. Plus att det var någon av dem som hade gått i sängen också. Så jag har lagt lakanen och allting sånt här i tvättmaskinen. Och tvättar ganska bra ändå, för vi hade behövt byta lakan. Så det är jättesyn om Selma nu, för hon har en blöt svans. Och det tycker hon inte om. Kolla här. Här har vi en trött mise. Här är en till trött mise. Siri. Alltså hon ligger alltid så konstigt när hon sover. De har ju sin sovtid nu. De brukar sova typ så här mellan 11 och fram till typ 2. Sen de vaknar där lite, busar lite. Sen typ mellan 3-4 till typ klockan 7-8 sover de igen. Och sen vaknar de lagom vid typ 8-9 när vi oftast typ ska gå och lägga oss. Och är jättebusiga. Alltså det är någon av våra grannar som har sån jävla söt hund. Det är en liten valp. Alltså den är jättegullig. Nu ska jag ta hand om det här kaoset. AAA credits are right. Hang up the phone and let your heart break on the internet. 24 twice. She's on the phone, but she's staying on Wilshire Boulevard. Old dreams, dying heart. It wants you to return this love. Breathing in the dark, weightless, working hard. Want you to return his love. Now he's beating diamonds on you, but that ain't enough to turn the pain. He's kneeling, wants to feel known, but he's not the one who goes away. That ain't enough to turn the page. Ska du hjälpa mig att lägga på nya lakan, Selma? Jo, det är din specialitet. Leash is off, suit is on point. Won't cause a scene or stir up no clash. On second thought, Venice by fourth. She's on the job, but she's staying on Wilshire Boulevard. Old dreams, dying heart. He wants you to return his love. Så, färdigbäddad. Hallå. Inte bita så det här, Sima. Hej där uppe. Så, nu sitter inte Sepa här längre. För att han ska plugga. Eller läsa i sin bok. Så, jag tänkte jag ska fixa det här. Och fixa på mitt sminkbord. Nej, skrivbord. Så detta har jag inte plockat undan förra gången jag använde det. Så jag ska ta bort detta först. Jag har ju en del så här typ teknikgrejer, kameror, massa skit. Som jag tänker att jag ska lägga här i denna. Kolla så sött. Nej, men hon trivs inte. Hon är stressad och hon mår dåligt. Sluta. I Sima. Möts du med pappa? Ja. Så. Då var det klart. I framtiden så hade jag tänkt att jag ska köpa en till sån, tror jag. Och sätta där också. Så jag har mer förvaring. Men annars. Än så länge så är det så här det får se ut. Jag satte vår pall här. Så flyttade ut den här växten här. Så jag får stå där. Sebastian tyckte det var fult.
Men jag tyckte det var fint. Oj, misshandel. Maten är nog färdig typ nu. Vi har gjort pasta och sen så är detta en blandning av veggobitar, sweet chili sås, curry, havremålagningsgrädde, majs. Och lite andra kryddor. Vilket vi brukar göra. Vad brukar vi ha? Ja, vi brukar ha sånt. Ja, vi brukar ha mango chutney i annars. Ja, men vi hade ingen idag. Så det får bli sweet chili. Men jag tror det var godare så här faktiskt. Är det? Ja. Mm, kolla vad gott. Och absolut ingen banan här i. Det vill vi inte ha. Det gör nog det. Nej, ja. Men Sebastian! Ja, men ska du göra det då? Jag vill äta det. Varsågod, gör du det? Ja. Kan jag vara en? Vill du kamma Siri eller Selma? Det spelar ingen roll. Du kan ta Siri. Siri, kom. Kom, så jag får klicka med kamma. Kom. Man kan inte springa iväg, Siri. Du vet hur det funkar. Man blir kammad, så får man godisen. Selma. Ska vi byta misen? Selma, kom. Selma. Nej. Siri är inte så duktig på att bli kammad. Kom. Kom, men hon tycker om det, för hon vill ju ändå, kolla, tycker om det här? Ja, där runt ansiktet tycker hon är skönt. Oj, nej. Alltså jag fattar inte, vi har kammat dem exakt lika mycket sen båda två var små och hon här hatar det. Men Selma kunde ju redan när hon var jätteliten. Ja. Hon har alltid bara, åh, jo, kammen, hon gillar det. Siri hatar verkligen. Siri! Det är två stycken som kammar dig nu. Tack. Lite godis till dig. Och lite godis till dig. Det är inte för mig godis. Jag tror det är då de får ont i magen också. Så, nu har de fått sin dagliga kvällskamning. Och här är typ en halv katt. Nu har jag hamnat här vid kontoret kom på att vi faktiskt har en lampa här inne som man kan tända. Jag ska bara sitta och planera lite videos och sånt här. Så att jag vet vad jag ska göra. Om det är något speciellt ni skulle vilja se på min kanal så kan ni gärna lämna en kommentar. Så kanske jag kan ordna en sådan video. Jag hoppas i alla fall att ni har tyckt om den här vloggen. Glöm inte att prenumerera på min kanal. Så ses vi i nästa video jag lägger upp. Hejdå!